world. Oh, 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 oh. Asha Tafari, MMA-nytt, sitter här med Kalle Albrektsson på Pancras Gym. Hur är läget? Det är bra, hur är du själv? Jo, det är bra, tack. Du är ju redo för match den 17 april i Rising i Japan. Hur känns det? Ja, det känns som en dröm kommer att bli sann. Jag sa ju förut att jag ville tävla i Japan och nu händer det. Ja, så ska det bli kul. Du har ju varit borta från MMA-buren sedan november 2014. Hur känns det att vara tillbaka för match? Det är kul som fan, jag ser verkligen fram emot det. Och ja, jag ser bara fram emot det. Motståndare, du möter ryssen Vadim Nemko. Vad är det för tankar om utmaningen? Ja, han är typisk ryss. Ja. Tuff, hård. Som alla ryssar, slår hårt. Men jag kommer vinna den här matchen. Han är min. Han kommer inte ha en chans. Ser du på det som den svåraste motståndaren hittills? Ja, det är klart det. Varje match blir tuffare. Han är ju snabb. Han är duktig, bra stående. Men ja, jag kommer stå lite mer, sen kommer jag ta han och sen kommer jag sparka i huvudet när han ligger ner. De bytte in motståndare, hörde jag. Vad hände? Vem skulle de ha mött då? Jag skulle ha mött, jag kan inte uttala hans efternamn, jag skulle ha mött Theodoras någonting. Han är litau, han mötte King Mao och torska på decision. Han judokille, bra boxning hade han, så det skulle också varit en tuff match. Så ja, det är skitsamma. Det är skitsamma. Har du kontrakt för en match eller gäller det fler matcher? Fler matcher. Så jag kommer åka tillbaka till Japan. Vad för tankar om första galorna? Det var lite åsikter om mismatches, eventuell läggmatch och så vidare. Samtidigt så är det inget ovanligt för japanska MMA. Vad tycker du om det? Japanerna, de gör som de vill. De skiter i. Så, ja, de kör sitt race och det funkar ju där borta. Så jag tror de kommer köra på och fortsätta i samma stil. Kanske sköta det lite snyggare. Vem vet? Vi får se. Varför har du haft ett sånt uppehåll från MMA-buren? Jag har tävlat i Sancho grappling. Jag har rest mycket år. Jag var inte nöjd med förra matchen. Jag var inte nöjd alls. Jag var väldigt stressad och enligt min av det jag kan prestera så var det inte bra alls. Så nu har jag rest mycket, jag har vuxit lite, jag har utvecklats mest här uppe. Så vi kommer se en annan version av mig. Helt annan stil, helt annat sätt att se på fighting och det kommer synas. Tror du det är bra för dig som fighter och din utveckling att du fick en sån match som varit lite svår senast? Absolut. Man ska ha tuffa matcher, det är då man utvecklas. Går du in och bara kör över alla och sen stöter på den här tuffa matchen, då kommer du kanske, oh shit, och bryta sönder mentalt. Men det var bra att jag fick den och han straffade mig hårt i kroppen så jag inte kunde andas och sen ligga och pounda på mig i huvudet. Så det var bara en bra utmaning för mig och jag har växt jättemycket från den matchen. Du sa att du hade tävlat en del på andra tävlingar. Vad har du fått för nya meriter? Jag kom tvåa till fjärde plats i Road to Metamoris. Jag vann Rev Gear Open Advanced Class. Jag vann Gracie Nationals. Jag kom trea i Pars Cup i Iran i Sancho. Sen skulle jag tävla VM i Sancho men jag blev tyvärr magsjuk och tappade 6 kilo och låg hela 10 dagar på hotellrummet och spydde med diarré. Men jag fick fortfarande vara med i tävlingen, var nära, sitta och titta. Och jag vägde in, jag gjorde allting. Så det var bara tävlingsbiten jag inte fick göra. Du var i Thailand för ett tag sedan. Vad gjorde du där? Jag var där, tog lite semester, tränade lite. Träffade lite sköna snubbar, tränade med dem. Lite ryssar, lite polacker, lite allt möjligt. Japanska MMA har ju lite andra regler. Kommer vi få se dig använda lite saker, kicks och stamp? Självklart. Det var svårt att få motståndare lite grann. Vad tror du det beror på? Jag vet inte. Det är så det är i MMA-världen. Folk blir skadade, dåliga matchningar, hit och dit, kort varsel. Det är många faktorer man vill ha stämma. Jag tror vi svenskar vill leta alltid efter det. Försöka vara det perfekta tillfället. Men det finns inget perfekt tillfälle. Du får bara show up, vara ready och vara stark i huvudet. Berätta lite, hur skulle du beskriva din stil inom MMA? Min stil nu? Yes. Uff.
Den är svårstoppad. Lite mer specifikt? Jag har utvecklat mitt stående rejält. Jag har en bättre struktur nu. Jag kan läsa av avståndet bättre. Mina sparkar har blivit mycket bättre. De blir snabbare och hårdare. Min mark går inte att stoppa numera. Jag har bra press. Jag kan ställa mig upp underifrån. Jag kan låsa ut folk överallt. Jag har bra ground and pound. Det verkar som att du har fått en nytändning. Vad beror det på och hur förbereder du dig inför matchen? Nytändningen beror på mest också att jag varit borta från MMA-buren. Och som sagt, jag sa, jag har utvecklat min mentalitet, sättet jag tänker. Jag har vuxit som människa allmänt bara. Vad var den andra frågan? Hur förbereder du dig inför matchen? Jag förbereder mig som jag alltid har gjort. Jag tränar här på mitt hemmagym. Pancrase gym, och som sagt, vi har många bra fighters här, men min lillebrorsa Sebastian Kadestam, PXE, welterweight champ, Abbi Jouf, Sadi Bouzy, Jonathan Svensson, namnen bara fortsätter här, vi är ett tight, solid grupp. Vi är här, vi hjälper varandra, vi pushar varandra, vi är under ledning av Omar. Det kan inte bli bättre. Du sa att det har varit en dröm att köra i Japan. Berätta, vad beror det på? Man är ju pride-romantiker. Så du gillar att köra liksom, det känns som att du kör i Pride nu, måste jag säga så. Ja, alltså det är ju valetud då, det är äkta varan. Bara synd att man inte får armbåga mot huvudet, men det är skitsamma. Jag är nöjd med så länge jag får sparka och knäa lite, så är jag absolut nöjd med det. Ja, det är en nostalgitripp. Tycker du det är bra med längre ronder? Ja. Nu måste man vara mer lite taktisk, mer spara på energin, och det blir ett bättre flow i matchen. Och kanske vid 5 minuters ronde, han får nedtagning i slutet av ronden. Nu fortsätter man. Det blir lite mer spännande. Inom Pride och även Rising, alltså japanska MMA, det finns ju en... det är inte ovanligt att de vill att man ska köra lite tyngre viktklass. Finns det en möjlighet att vi kan se Kalle köra i tungvikt framöver? Det är inte omöjligt, det beror på rätt matchning. Fedor Emelianenko körde ju Ryzen senast. Hans motståndare hade 2-0 i record. Är det en matchning som du skulle vara intresserad av? Absolut, självklart. Man vill alltid mäta sig mot de bästa, och Fedor är en legend. Det skulle bara vara kul. Och han får bara komma in där och visa ingen respekt. Han är en annan människa, precis som vem som helst. Vad ska du göra i Japan förutom att fightas? Det är ett ganska speciellt land då. Ja, alltså det blir en rätt kort vistelse. Jag åker dit samma vecka, så det beror på hur mycket man hinner med. Men ja, körsbärsträden blommar ut samma vecka. Kollar det upp, så blir det nog mest gå runt i parket och ta det lugnt. Vad har du för plan för 2016? Gå så mycket matcher som möjligt och vinna Rising Grand Prix nästa gång det är. Senast gången jag pratade med dig så sa du att du gillar att ta din tid och liksom vill få den rätta matchningen. Så nu när du har varit borta mer än ett år, känner du lite mer ivrig att gå match och kanske är beredd att ta matcher på kort notis och så vidare? Ja, som sagt, jag sa ju att jag hade vuxit mycket i huvudet, så nu, och jag har fått en bättre struktur, så nu jag ser inget, och självförtroendet har framförallt växt. Jag har tränat mycket, jag har tränat med varit i USA, tränat med bra folk, varit i Thailand, tränat med bra folk, tävlar i Iran, tävlar lite här och där. Så självförtroendet har vuxit. Nu vet jag vad jag är kapabel till. Så nu ser jag ingen som kan stoppa mig i framtiden. Vad är det långsiktiga målet? Bli bäst i världen. Har du någon specifik organisation som du skulle vilja få kontrakt med i framtiden? Vi får se. En dag i taget. Just nu är jag rätt nöjd med Rising, så vi får se vad de kommer att erbjuda i framtiden och sådär. Hur många matcher är kontraktet på? Just nu är den på 2 matcher. Tack och lycka till.